12 kronor kilot. 1 kilo, 12 kronor. 99 kronor förpackningen. 1 paket, 99 kronor. 12,50. 12,50. 35 kronor styck. 1 adad, 35 kronor. 595 kronor i månaden. 595 kronor där må. 4,95. 4,95. 435 kronor. 435 kronor. 2 för 45 kronor. 2 adad 45 kronor. 85 kronor. 85 kronor. 19,95. 19,95. 4,799 kronor. 4,799 kronor. 25,95 kronor paret. 25,95 kronor gifti.